Kapitel 7. Födelsedagsplaneringen började formas. Stina och jag satt ner flera tillfällen och skissade på formerna för festen. Att fylla 50 är ingen vardagshändelse precis. Har man bestämt sig för att fira lite större omfattning så är det många saker som ska falla på plats. Vi började med att göra en bjudningslista. Allt som allt blev det över 50 personer. Det var släktingar, arbetskamrater, kollegor inom idrotten, gemensamma bekanta till Stina, mig och barnen och några av deras umgänge. Alla som blev bjudna fick uppmaningar om att ta med sig sina barn om de hade några. När bjudningslistan var klar så var det dags att planera mat och underhållning. Vi pratade om att hålla festen under några timmar på kvällen samma dag som jag fyllde år. Vi skulle nöja oss med varmrätt och efterrätt med kaffe. Som underhållning tyckte vi att vi kunde ställa ner stereon och spela klassisk kammarmusik. Maten skulle bestå av oxfilé med klyftpotatis och grönpepparsås. Till det skulle vi dricka cider och till efterrätt skulle vi äta glass och varm hallonsås. Därtill skulle vi dricka kaffe eller te till den som ville ha det. Vi tänkte duka med papptallrikar och plastmuggar och plastbestick. Stina ville att vi skulle fråga om handbollsklubbens ordförande kunde hålla tal. Jag tyckte det verkade lite överrådigt, men okej, ett tal till kaffet kunde väl inte skada. Stina lovade att ta hand om arrangemanget. Sen skulle vi sätta ut en tackannons i tidningen efteråt. Vi diskuterade om vi skulle ha någon alkohol, men beslutade oss för att eftersom barnen var välkomna så skippade vi alkoholen. Eftersom det var på sommaren så kom vi överens om att om det blev fint väder så kunde de som ville ta med sig påtar ut på gräsmattan på gården och mingla lite under det att vi spelade kammarmusik på stereon. Och vi skulle kunna sätta upp en lapp i trapphusen som förvarnade alla grannar. Därefter skulle festen avslutas. Hej Egon, hej Nalle. Hur går det med födelsedagskalaset? Vi har planerat det hela. Hur verkar det då? Jag tror att det ska bli bra. Ska ni dansa? Nej, men lite uppsluppet efter maten kanske det blir. Jaså? Ja, vi ska gå ut och ta påtår på gräsmattan om det blir fint väder. Till det blir det underhållning. Vi ska ställa ut en högtalare som spelar kammarmusik. Tror du inte att grannarna blir störda? Vi ska sätta upp en lapp i trapphusen som säger att vi har fest den dagen och att vi ska inte spela högt utan bara lite i bakgrunden. Då kan du sätta mig utanför också om det blir fint väder. Förresten Egon, hur blir det med Stinas 50-årskalas då? Det är inte förrän till vintern, men hon ska väl också firas? Ja, visst. 50-årsfesten blev lyckad och senare på det året så hade vi Stinas 50-årskalas också. När Magnus och Sara påbörjat sina specialutbildningar för att bli lantmätare och konditor fortsatte de sina gemensamma liv med att söka lägenhet. Båda var helt inställda på att de skulle leva tillsammans. Till en början så hade de stora planer på att få en tvåa i city ganska omgående. De satt upp lappar i trapphusen med förhoppningar om att få intressenter som var villiga att hyra ut sin lägenhet. Efter några månader började de sätta in annonser i tidningen under Bostad sökes. Och de anmälde sig till bostadsförmedlingen. Efter 1,5 år i bostadskö så fick de en lägenhet i ett förortsområde. Men de stod kvar i bostadskö för att få lägenhet i innerstaden. Lägenheten de fick var ljus och bra planerad med stor toalett och ordentligt kök samt ett vardagsrum och ett sovrum. Stina och jag gick i borgen för ett lån så att de kunde köpa möbler. Vi vände oss till banken där Sara hade sina sparpengar som hon sparat ihop under sin ungdomstid. Det verkar gå bra för Magnus och Stina, Nalle. Bra, Egon, det låter höra sig. Är de nöjda med lägenheten? Ja, möblerna börjar komma på plats. Lånade de pengar? Ja. Hur går det då med Saras företagslån om hon bundit upp sig redan? Jo, vi pratade med en man på banken och han sa att om det skulle bli aktuellt med ett större företagslån senare så kunde ett gemensamt borgensåtagande från båda föräldrarna lösa den saken. Så det är ingen risk att de står utan möjlighet att starta eget då? Nej, det ska nog lösa sig. Hur mycket lånar de? 25 000. Och det räcker. De har köpt mycket på second hand. Det är som en nytt till tvn och en soffa. Tar Magnus med sig möblerna från sitt rum? Ja, de vill han gärna ha med sig. Är de nöjda med en tvåa? Ja, just nu verkar de nöjda sig med mindre lägenhet. De får faktiskt klara sig på bostadsbidrag och studielån.
Söker de fortfarande lägenhet i innerstaden? Ja, de står i kö för en fyra i centrum på Lillelandsvägen. Planerar de att skaffa barn? Jag tror att de vill komma igång med sina arbeten först. Precis som pappa och mamma. Ja, precis som pappa och mamma. Blir det någon inflyttningsfest? Ja, om 2 veckor. Hemma på Rundhusgatan hade ett rum blivit ledigt nu när Magnus flyttat. Stina och jag hade länge pratat om att göra ett kombinerat bibliotek och tv-rum när Magnus flyttat. Vi visste inte riktigt hur vi skulle möblera, men nu när rummet var tomt så kunde vi prova oss fram. Vi hade 3 ordinära bokhyllor i sovrummet längs ena väggen och de flyttade vi in i Magnus gamla rum. Det rum som var ett tv-rum från början. Nu kunde vi flytta tillbaka tvn dit och dessutom ställa in våra bokhyllor som var nästan fulla med böcker. Allt ifrån stora uppslagsverk och folianter till små diktsamlingar och dåliga kiosklitteratur i form av western pockets. Jag hade samlat på oss böcker under många år och tyckte mycket om att läsa på äldre dagar. Bokhyllan som stod i vardagsrummet var det mest souvenirer och finsaker i. Plus att Nalle satt där. I samtalet om att låta Nalle följa med in till det nya biblioteket. Men kom överens om att låta honom vara kvar där ute så vi kunde ha våra samtal. Det här nya biblioteket skulle vara en tillflyktssop för ro och harmoni med enkel och okomplicerad läslusta. Vi tittade inte så mycket på tv nu för tiden så vi fokuserade rummet på att man skulle kunna sitta och läsa där. Vi köpte in några mattor, en takplafond, några litografier av sån och 3 sköna fåtöljer samt några golvlampor med bra läsljus och ett mindre bord. TVn ställde vi i ena hörnet lite undanskymd men så att ändå gick att se den bra ifrån 2 av fåtöljerna.